Hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag prata lite om vilka spel som finns just nu att köpa till Switchen. Och då främst i den här Nintendo eShop som man går in på Switchen. Och gå igenom lite vad de handlar om spelen, hur mycket de kostar och vad de går ut på helt enkelt. Vi börjar med det första här, Zelda. Finns för 599 kronor på eShopen. Och jag är, de flesta vet jag att Zelda är ett jättebra spel, jag har spelat det väldigt mycket nu. Och öppen värld, role-playing game, där man har den lilla hjälten som ska slåss mot en ond fiende. Och inne för själva köpsidan så ser man lite här olika bilder, man kan kolla någon filmsnutt. Och sen får du gå vidare till köpa. Men det är det absolut toppspelet, så det är därför jag börjar med det. Så kommer vi till andra nu. Det andra spelet, det är 1-2 Switch, och det är lite det här Nintendos egna spel som de gjorde speciellt med åtanke, unikt för Switchen då, där man använder de här Joy-Consens, som du ser, de här sidokontrollerna, och det är lite så här många olika minispel som man måste vara två eller fler för att spela. Det finns, jag vet inte hur många spel det finns, men det finns nog ganska många spel som man kan köra där. Det är främst med vänner där man kan spela liksom duellering, vem som skjuter den snabbast. Man kan ta emot och fånga några svärd och så vidare. Så lite så små roliga spel som funkar när man är i sällskap med kompisar i skolan på fester eller så här. Kan vara kul att ta fram. Priset är lite dyrt. Det här tycker jag att de kunde inkludera när man köpte Switchen. För det är liksom, det här är unikt för Switch. Men 449 kronor. Och visst, jag har inte köpt det själv. Men kanske kommer göra det i framtiden när priset droppas lite. Vi får se helt enkelt. Nästa spel är Bomberman. Och det går att spela både som single player och multiplayer. Alltså flera. Och är liksom, man är på liksom en, om vi kollar här på bilden här. Så man är på en liten plattform. Olika bomber ska spränga fiender eller om man spelar med. Verkar vara ett roligt spel. 480 kronor. Är nog roligt om man är ute. Både på tvn och när man har portabelt läge. Och speciellt kanske med kompisar skulle jag säga att det här är superkul på. Funderar också på att köpa det här, men har inte gjort den. Vi får se helt enkelt om det blir ett köp i framtiden. Sen kommer vi till Just Dance 2017. Det vet ju de flesta vad det är, så inte, det behövs inte så jättemycket förklaring. Men man ska ju följa olika så här låtar och sen ska man följa olika dance moves för att få så mycket poäng som möjligt. Kanske, får se, jag funderar också på att köpa det här, men också dyr prislapp på 549 kronor, så det kanske inte är så. Vi får vänta lite tills det kommer lite mer pengar i plånboken. Fast RMX, eller Remix, vet inte riktigt vad de vill att man ska säga där, men 200 kronor kostar det. Det har jag köpt, och det finns också en video på min kanal som visar det, jag spelar det. Roligt, det är väl typ det enda racingspelet som finns ute än till Switchen, och lite så sci-fi-värld. Snabba fart med lite så här, olika energier som man måste byta och köra över olika energifält. Men spara in min video där så ser ni hur det, vad det går ut på. Men jag tycker det är värt att köpa. Det är både roligt, bra grafik och bra racingkänsla tycker jag. Sen kommer vi till Shovel Knight som jag också har en gameplay-video på kanalen. Så spana in den. Det här spelet rekommenderar jag verkligen. Det finns två olika varianter att köpa. En för 100 kronor, en för 250. Den 250 får man med lite flera kampanjer. Versioner av spelet. Men som ni ser här, två dessa retrospel som typ liknar lite spel som gjorde för Nintendo Entertainment System. Och inslag av bossar och svåra så här, olika banor och kartor man ska gå igenom. Rekommenderar starkt. Har haft väldigt roligt när jag spelat det här. World of Goo nästa spel. 100 kronor. Och det här är ett sånt spel som jag har spelat själv på när det var till iPhone tror jag. Eller hade min iPad och spelade på. Det är man lite så svarta blobbar som man ska bygga av olika hinder för att komma vidare. Och roligt. Jag vet inte om det är värt 100 kronor så jag kommer nog inte köpa det själv på Switchen. Men om ni gillar sådana bygga över hinderspel så är det här helt klart ett bra konstruktionsspel för er. Sen har vi Human Resource Machine för 100 kronor. Och man ska gå ut på att man ska programmera kontorsarbetare och att utföra olika uppgifter. Så det är lite så här programmeringsstuk, typ att man ska lägga olika uppgifter som man ska genomföra. Och sen får man ett antal poäng. Som ni ser här på bilden till höger så
så lägger man in vad de ska göra, vilken tid och ordning och så här. Kan säkert vara roligt, så här vi funderar också på ett köp, men får se. Vose eller Voes, jag vet inte riktigt hur de uttalar det här nästa, men 200 kronor och är ett musikspel, typ Guitar Hero stuket, där man ska klicka in toner i liksom rätt ordning som ni ser här. Kan nog vara roligt, men lite osäker på vad musiken är först, så det måste man nog spana in så man, så att det är rätt musikstil för en själv. Men kan nog vara roligt säkert. Dock är lite hög prislapp på den. Jag har ett annat här, Little Inferno. Man ska typ kasta in grejer i brasan, typ leksaker och sånt. Det mesta av spelet brukar utspela sig just i den här scenen där man kastar in en massa saker i elden och brinner upp. Men de verkar ha fått bra recensioner. Men 100 kronor kostar det. Och jag vet inte om det skulle vara någon spel jag skulle köpa själv. Det verkar inte vara så jättedjupt. Och vi, men kan kolla upp lite recensioner sen. Och sen är vi här på den övergripande vad som finns att köpa. Så jag går igenom andra spel bara lite snabbt. Ni ser lite retrospel, golf, lite fighting och så här. De här spelen som jag markerar där. Lite andra anime-stuket på spelen. Här också, det är mycket så här retrospel som de verkar ha remakeat och lagt upp på Switchen. Men det är liksom Nintendos grej, så visst, det är bra att det finns. Och det är 70 kronor, det är inte mycket. Och om man vill spela sådana spel och köpa. Och det är bra att kunna ha möjligheten. Snipp och clips, det är lite så här pusselspel. Man ska klippa och forma de här olika figurerna för att komma vidare i stegen. Men där har den i alla fall. Det här är alltså alla spel som man hittills kan köpa. I alla fall på den europeiska marknaden. Jag tror det diffar lite om man kommer till Japan eller USA, vilka spel som finns tillgängliga. Men där ser ni i alla fall vad som finns just nu till Switchen att köpa. Så kanske göra en video framtiden om kommande spel till Switchen, vad som väntas komma. Och kommentera gärna där nere om ni vill att jag ska köpa och prova något spel som ni ser. Just nu har jag köpt Zelda, Fast Remix, Racing-spelet och sen Shovel Knight. Det är de tre spelen jag har än så länge. Och prenumerera gärna till kanalen. Nådde 17 idag. Tack så mycket. Och lämna en like om ni tyckte om videon.